Jaha, hej och hjärtligt välkomna till Töjers Hav ska det vara. I dagens match mellan Töjringe Hockey, evigt vis du, och Bäcken som är här på besök. Yes. Introt har precis börjat för Töjringes del här. Ja, då kör vi väl laguppställningen direkt. Ja, det är Palle. Ditt jobb direkt. Det är mitt jobb direkt. Ja, jag gör det. Ja, då har vi gästande Bäcken. De ställer upp med följande lag i mål nummer 9, Bergelin. Och på bänken där har man nummer 35, Henrik Olausson. Första fem är nummer 69, Rasmus Strindö. Nummer 11, Niklas Wennerlöf. Nummer 50, Rickard Flodin. Nummer 18, Niklas Karlsson. Nummer 78, Kevin Börjesson. Andra fem är nummer 3, Henrik Dahlgren. Nummer 31, Sebastian Johansson. Isak Hag. Nummer 4, Kasper Kanning. Nummer 26, Alexander Olsson. Och tredje femman här är nummer 61, Joel Magnusson. Nummer 66, Viktor Berglund. Nummer Joakim Molin. Nummer 91, Sebastian Wallin. Fjärde tvåan då är nummer 12, Lukas Esbjörs. Och nummer 16, Oliver Jönsson. Töjringe ställer upp med följande lag i mål. Nummer 31, Sebastian Johansson. Och Adam Alvedal, nummer 15, Sebastian Turesson. Andra feminiteringen är nummer 68, Andreas Schultz. Nummer 94, Joel Persson. Nummer 91, Andreas Adberg Silverberg. Nummer 100, Kim Runemark. Och nummer 10, Lukas Björnsson. Tredje femman är nummer 20, Oliver Viktorsson. Nummer 4, Mattias Sjöberg. Nummer 64, Mattias Mauritsson. Nummer 12, Viktor Hjärtqvist. Och nummer 75, Alexander Ekeberg. Fjärde fyran i Töjringe för dagen är nummer 39, Simon Eriksson. Nummer 37, Kevin Hallberg. Nummer 14, Anton Helsing. Och nummer 18, Simon Hansson. Och domarna i dagens match har vi huvuddomare Claes Holm. Och på linjen där har vi Christer Morell och Johan Eriksson Strömberg. Ännu en gång, Palle. Ja, jag Eriksson ska Strömberg. Jaga Mange där nere. Ja, då får du göra det. Så ja, Palle. Är du tillbaka nu? Nu är du tillbaka, ja. Jajamän. Jag ska inte säga så mycket då. För nej, jag du låter helt körd i halsen. Jag är rätt så kass i halsen. Ja, men som tur är, jag tycker ju inte om att prata ändå. Så nej, det är ju det jämnar ju ut sig. Vi kommer till att få besök här uppe lite senare av Craig Gallo. Som kommer till att få bli din sidekick här. Ja. Och så håller jag snattran istället och flöjter under oss, är lite viktigt. Ja, men det är ditt jobb. Hur det nu ska gå till. Och det tror jag du kommer sköta helt perfekt faktiskt. Ja. Det är det du kan bäst, Palle. Ja, vad tror du om dagens match? Jag har faktiskt inte så jättemycket tankar om den. För att jag vet inte vad det blev senast. Töjringe vann rätt stort uppe i Bäcken, va? Ja, det kommer jag inte ihåg. Men det kan vi ju alltid ta reda på. Men därmed så har vi en annan intressant match som spelades då. På andra plats har vi Hanhals. Och på tredje plats i tabellen för tillfället så har vi Alvesta, och de möts ikväll. Yes. Båda på samma poäng. Sex i målskillnad. Så det kommer att bli en riktigt tajt match. Det kommer bli en tajt match. Och en hård match kan jag tänka mig. Och nästa match, det är ju då Töjringe som hälsar på hos Hanhals. Ja. På onsdag här. Så det kommer att bli inte riktigt intressant. Och Bäcken ska vi nog definitivt inte förringa. De ligger ju på fjärde plats i tabellen. Ja, de har ju skrapat ihop en 18 poäng, är det va? Jajamän, och en vinst idag så ligger de ju väldigt tajt efter både Hanhals och Alvesta. Och rent teoretiskt sett så kan de ju komma upp på en Nej, det kan de inte. Det går inte. Nej, du vet, de någon måste ju få poäng av Hanhals och Alvesta, så de kommer inte kunna gå vidare till Nej, det har du helt rätt i. Ja, någon måste ha poäng. Någon måste ha poäng. Ja. Och då är det ju definitivt 3 poäng de ska fördela på en eller annan sättet. Matchen igång! Ja, och det är Töjringe som vinner teken bak till målvakt här som kladdar med pucken lite, så Fantomen försöker rensa ut under zon men träffar bäckenbacken mitt i magen här. Pucken är nere i Töjringes sarghörn. Alvaro spelar till Bat. Bat spelar till Bäcken. Kille helt fri från kassen. Han tvingas åka upp längs blå. Där kommer ett avslut utanför från Bäcken här. Sebastian Turesson med pucken för Töjringe då. Trampar runt kassen. Kommer upp här i mittzon med bra fart har han här. Sebastian kommer in i anfallszon. Skjuter ett skott. Riktig fjösare. Som målvakten lätt styr ut i sarghörnet här. Bäcken med pucken och kört upp på kanten.
får vända hem djupt ner egen zon, spelar över till backen som precis kom in från båset, chippar eller flippar ut den i mittzon. Får Schultz åka på, han hämtar den där i egen zon, slår lite finter, sakta finter, kommer på mittzon, skickar vidare till Björnsson som touchar den vidare ner, och vi kommer få en blockering av bäckens målvakt här. Tiden 0.54 i första perioden här. Inne på innan Gallo, han är inte med i dagens match. Det är lite skadebesvär för han här. Vilka saknar han mer? Jag tror inte de saknar så många mer, Palle. Tyringe här idag. Bäcken vinner tekning här, kommer upp på mittzon, dumpar in pucken i Tyringes zon och är faktiskt först ner på den, men ett hopslag mellan Schultz och bäckenanfallaren får pucken åka över plexit upp i nätet. Jag vet ju att Runemark har bytt plats med Jesper Johansson. Jesper Johansson, nu är det han som ligger hemma och tittar på just, TV. Ja, ja, det är Jesper vi saknar. Pilla Navelud. Pilla Navelud. Jag tror inte han är lika grym som Runemark på det, men nej. Man kan alltid hoppas. Han har ju utvecklat en helt fantastisk teknik genom åren med det här pillandet. Ja, precis. Ja. Där går Teken, Tyring vinner. Maud som kommer in i anfallszon, litet halvt friläge, skjuter via axeln på Bergelin i målet här uppe i nätet. Jag gick undan där för tekningen, Palle. Viktor som får den som back där, skickar dem till Sjöberg. Sjöberg upp till Mauritsson. Lite turligt trillar i bäckenbacken och kan få ett halvt friläge där. Ja. Lite fladdrigt ljud där. Vi ska ta undersöka det. Ja, Mattias Sjöberg på blåa då. Skickar ner för Mauritsson som skjuter utanför. Ekeberg där och krigar om pucken. Hjärtqvist kommer över och sätter press där. Bäcken kommer in i mittzon nu då. In i Tyringezonen. Försöker runda Viktor som han gör fenomenalt jobb där. Pucken till Ekeberg som försöker nå Hjärtqvist med en sämre passning. Men Hjärtqvist är snabb och hinner först på pucken ner i särhörnet. Ekeberg försöker ta ner pucken med handen där. Misslyckas med det. Bäcken och slår ett misslyckat uppspel som glider sagt in i Tyringezonen här. Hallberg på kanten. Lägger in den i zon, åker på den själv, blir lite stoppad där av nummer 50. Simon Hansson är bakom mål, så pressar Anton Helsing, tar över, kommer en lång puck igen och det kommer att sluta med en icing. Tiden 2 minuter. Det är Anton Helsing som tekar för Tyringe. Han förlorar faktiskt den med knäck och klubban på sin motståndare. Det var ju effektivt det också. Pucken ut i mittzon. I bäckens ägo då. Kommer in i Tyringezonen mot Mattias Eriksson. Skjuter ner i sarghörnet långt utanför alltså. Pucken tillbaka ner bak kassen till bäckenspelaren här. Chippar in i mitten. Och där har vi ett jättesnyggt mål av bäcken. Rätt upp i krysset där. Sebastian Johansson har ingen chans att ta den. Bäckenkillen bara kommer glidande helt fri in i slottet och smackar på den. 50-78-18. 50-78-18. Rickard Flodin gör mål och Niklas Karlsson och Kevin Börjesson får assist på den. Det var riktigt snyggt. Tiden 2-19. 1-0 Bäcken. Det är så bara pang där. Teken går det. Tyring som vinner den bak till André Schultz här. Som trampar ut och försöker hitta en passning. En misslyckad så, men Joel Persson är nere i egen zon så han kan ju reda upp den lilla situationen. Men bäcken håller pucken och kommer in i slottet. Drar en Tyring-kille. Skjuter. Returen landar precis snett bakom stolpen. Så att Tyring får ta hand om den. Men skickar den långt till en icing. Ja, vi har en kontakt som är lite sådär halvdan, men nu ska ljudet vara lite mer stabila för er som tittar på. Vi ser Jonas Gustafsson, han är med här idag, Palle. Nu känns det tryggt. Ja. Han var ju här i hallen senast. Ja, men det ska han inte vara, han ska sitta framför datan där hemma. Teken går det, och det är Bäcken som vinner den, men Turesson och Bät gör ett bra jobb där. Stressar backarna och får pucken hela vägen ner i bäckenzonen. Bäcken pucken är slått långt uppspel. Bät försöker plocka ner den. Kommer Gallo till dig. Ja, nu kommer ju Craig här också. Pucken flyger via Bäts handska ut i bäckenbåset och vi kommer få en tekning i mittzon. Det är Runemark för Tyring idag då. Vinner en tecken bak till Sjöberg som bara tar några korta långsamma skär och får in pucken i anfallszon.
Silverberg och Björnsson är där när jag sätter press. Stenhårt jobb från båda de två. Runemar kommer ner där också. Silverberg gräver över sargen här. Bäcken kommer ändå ut med pucken. Bäcken ut i mittzon. Viktor som tar den försöker spela Björnsson, men det blir en lite sämre passning. Silverberg nere i hörnet sätter press. Pucken går hela vägen ut i mittzon till Viktor som igen spelar mot Sjöberg. Sjöberg dumpar in pucken mot mål. Det är en liten halv kul studs där nere, så han får faktiskt blockera den där Bergelin. Jaha, men då gör vi som så att vi släpper in Craig Eller här med, tycker jag. Ska vi se ifall han kommer att bli din sidekick idag. Have a seat, Craig. Så här, ja. Och matchen är igång igen och det är Bäcken med pucken nu. De trampar genom mittzon in i Tyrings anfallszon, tar ett avslut via Fantabergs klubba upp i nätet där. Och vi kommer få en teckning i Tyringszonen. Hi, Craig. Hey. How are you? I'm doing all right. How are you, Victor? I'm fine. Thanks for having me. Yeah, no problem. Det är då Anton Helsing som tar teckning för Tyringen. Han vinner den till Simon Hansson som spelar den till Joel Persson. Skickar över den till Kevin Hallberg som kommer längs kanten. Bra fart på Kevin. Blir stoppad av nummer 69 där i bäcken. Simon Hansson tar över jobbet där. Och han och Halba jobbar stenhårt. Halba, han vinner faktiskt pucken med ett felpass av bäcken. Bäcken, de lugnar ner spelet lite här. Slår broms i egen zon men lurar Halba helt och hållet på den. Kommer igenom mittzon här. Lurar Helsing också. Snyggt, enkelt, ett avslut. Sebastian Jonsson styr ut den i sidan. Bäcken och behåller press och puck. Skott högt över. Ut i mittzon. Faktiskt hela vägen ner i bäckens zon. Och där har vi ett tveksamt byte av Hering Schultz med pucken nu då. Han lägger in den i anfallszon för Alvedal och Bert. Men den går i runden hela vägen ut till Schultz igen faktiskt. Som har bytat sida i mittzon. Viktor som är pucken. Han står still i egen zon. Spelar en pass till Alvedal som får fram den till Turesson, nästan fram till Turesson där pucken i anfallszon. Bäckenbacken har någon spelare över till forward. Långt diagonalt dump här. Bäcken är först ner på den. Viktor som smäller på. Alvedal med pucken slår en backhand till Bät här. Varje Bät han trixar och fixar men får tyvärr inte fram pucken till Sjöberg som kom i mitten. Och där har vi Sebastian Johansson som håller på att ställa till det för sig själv här. Ett avslut från bäcken mitt i magen på Sebastian här och han tvingas att blockera. So how what would you say about this game, Craig? Not the best start No. But I think we're kind of settling in now. They got a big it's a big game for them, very yeah. important. So they're obviously playing hard. Yeah, and Bäcken, last time you met them, how are they as a team? Well, they're a physical team. Finish all their checks. They're good with their sticks, I guess. They got a lot of stick work, slashes and hooks. Yeah, okay. So they're a feisty team to play against. Yeah. Ja, och det Craig sa då, det var ett Bäcken, ett tufft lag att spela mot. De använder mycket slashingar och hakningar här för att komma framåt i banan. Pucken är tillfället utanför Tyringens bås där, men de får loss den ner till Fantenberg. Spelar även till Eriksson. Slår en liten sväng om här i egna zonen. Vad gör han med pucken? Vad hittar han på? Han letar passning, håller på att trixa till det. Så har vi en utvisning på Mauritsson här för interference. Jag vet inte. Ingen såg nu den här inne. Han själv vet inte vad som händer heller. Kind of a weak call. I didn't even see it there. No one fell down. The guy was bringing it up. Matthias just bringing it up slowly. Yeah. I don't know what he saw, but well, let's kill it off. Då är Tyring i boxplay här. Tiden 6.06 och kommer ut nu 2 minuter för interference. Bäcken vill teckna spela lite back-back här i Tyringszonen. Skickar ner den i sarghörnet. Dropp till backen igen och spelar ner den. Puken är ungefär vid mitt i teckningscirklarna här.
slår lite broms och snurrar lite här bak till backen som får dålig pass, delar ut till sarghörnet igen här. Det händer inte jättemycket. Deras powerplayer snurrar runt lite, får inga riktiga lägen. Joel Persson där vinner pucken. Riktigt bra jobb av Joel här. Ska vi se om han kan få ut den. Det får han tyvärr inte. Men han är direkt på igen och hugger där. Stenhårt jobb bak i bäcken. Backen spelar sin backkollega. Letar skott. Hittar inget sånt. Lämnar 69. Totalt avslut. Oh, good block, Nelson. Yeah, that was great. Helsing blockerar bra där och håller på att skjuta ner domarna. Rensar pucken hela vägen ner bäckenzonen. Så Bergelin här får hämta pucken. Hjärtqvist han är framme och stöter här. Ekeberg tar över. Hjärtqvist fortsätter samma bra check. Felpass av bäcken, så Sjöberg han skickar den hela vägen ner i bäckenzonen igen här. Hjärtqvist är ner och jobbar. Ekeberg finns ner i zon också. Styr lite. Bäcken kommer med ett långt diagonalt uppspel. Det blir lite misslyckat. Kommer bakom killen Sjöberg. Först ner på pucken. Tar den runt kassen. Blir slashad lite. Jag tycker det är en utvisning, men ingen åtgärd av domare Holm här. Pucken upp till back i bäcken. Han snurrar runt. Slår stopp. Spelar ner den. Droppar och ryggen här. Han tar ner den djupt i tyringszonen. Flippar in den framför mål. Försöker fixa och trixa in den där. Men Sebastian i tyringkassen, han håller tätt där. Bäcken och snurrar runt fortfarande. En sekund kvar till en utvisning där de puttaligt. Mattias Sjöberg täcker skottet och han får riktigt ungt där. Pucken in framför kassen bak till back som skjuter. Och där har vi 2-0 Bäcken. Aj, aj, aj. Det där var inte alls bra. Det kommer precis när tyringen blir fulltaligt också. Ja, yeah, that was unlucky. I thought 13-4-31. Yeah, I thought we were killing it off well there. Took out Schoberg there. Yeah, he did. Alltså ingen åtgärd. Du har hållit på den där crosschecken på Sjöberg. Det kom en tekning mitt sen då eftersom att Bäcken har 2-0. Bäcken vinner den tekningen, spelar bak till back som spelar sin backledare som trampar upp en bit zon. Runemark med pucken. Där har vi en offside av någon anledning. Alltså tekning utanför tyringszonen här. Det är Runemark som tekar för tyringen. Han förlorar den ännu en gång tillbaka till bäckenbacken här som slänger in en ny tyring. Simon Fantenberg där hämtar upp den. Spelar till Björnsson, en misslyckad passning så han når inte riktigt mottagning där. Pucken är i bäcken, Simon i bäckens ägo. Men Runmar kan göra en liten tjuvar där. Så han är så nära att han får med sig pucken. Fantenberg nu då trycker upp sin kille i planket. Silverberg tar pucken, spelar hem till Eriksson. Eriksson spelar över till Björnsson. Lite sämre passning men... ingen icing från domaren här. Bäckenkillen blir rejält stressad av Björnsson. Han håller på att tappa pucken Silverberg. Men de reder upp ändå Schultz nu med pucken. En misslyckad pass till Silverberg. Han slänger sig och försöker tunneln. Och så trycker han ner Silverberg i anfallszonen. Så det kommer bli, det blev en offside när Schultz han trampar in där. Tyvärr för Tyringens del så missade domare Holm den när de knuffar ner Silver om och igen. Bad luck there. Yeah, I think Silver got tangled up there against the guy coming off the bench. Yeah, like two or three times. Yeah. Teken går här, det är Bäcken som vinner med Ekeberg. Han är snabbt framme där och checkar och vinner pucken. Bertil Persson kastar den på mål i bröstet på Bäckens nummer 11 här. Så de tar hand om pucken och kommer runt kassen. Tappar den där och Ekeberg han faktiskt där vinner en stenhårt igen. Mycket bra jobb av Ekeberg för att hjälpa Mauritsson. Ser vem som kommer loss med pucken. Det gör Tyringe. Så långt. Ja, Hjärtqvist vinner den i andra läget där när den rullar sakta ifrån Bäcken och Mauritsson bak kassen. Hjärtqvist blir lite hakad. Försöker nå Mauritsson med en flippass. Lite misslyckat. Mauritsson undviker tacklingen där. Men får inte med sig pucken. Han får inte tag i pucken. Ska säga Bäcken. Pucken och spelar utan till forward i fickan. Svårt långt uppspel som Joel Persson tar ner på tennis bara till sin bäcken motståndare där. Joel Persson med pucken trampar runt kassen.
slänger den till absolut ingen alls mer än Bäckens forward som har gjort ett kanonjobb där när han kör stenhårt. Kommer ett avslut högt över nere i sarghörnet. Schultz och Persson är där och sätter press lite på nummer 26. Nummer 26, han behåller pucken, han snor den snyggt, eller snor den från Joel Pers ska jag säga. Bäcken har ett bra uppställt anfallsspel här, men Simon Hansson bryter den diagonalpassningen. Kommer med fart in i anfallszon. Slår en liten broms och vänder hemåt in till Very nice pass by Hansson. Yeah, great work there. That was great. Going in with speed, looking for the high guy coming in late. Good spot by Simon Eriksson there, coming down the middle. Ja, och otroligt nog så kunde inte Simon Eriksson riktigt överlista Berglin i kassan här. Men det var en snygg passning och perfekt av Eriksson, som Gallo sa, att han kommer där som släpande. Fantenberg med pucken för Tyringen rundar sin anfallare ner i sarghörnet med pucken i anfallszon då. Spelar Turesson som har en jobbig passning att behandla, men han får ändå, han förlorar pucken sen, ska jag säga, till Fantenberg som spelar runt Simon Eriksson, skjuter ett farligt skott som studsar och hoppar lite. Simon Eriksson tar pucken i mittzon, dumpar in den i anfallszon. Sebastian Turesson är först ner på den. Han håller undan sin försvarare där, slänger den mot kassen, och där kommer en Joel Persson störtande. Men Bäcken vinner spelet snabbt här, och nummer 10 han kommer in i anfallszon, avlossar av bössan. Men Simon, han, eller Sebastian, han lyckas styra ut den i sarghörnet här. Bäcken behåller pucken. Joel Persson gör ett jättejobb, får den till Silverberg som blir tacklad, men han lyckas hålla både spelare och pucken tills Joel Persson tar den. Spelar Runemark, försöker nå Joel Persson ännu en gång, ett misslyckat uppspel som hamnar hos Bäckenbacken här. Björnsson gör ett kanonjobb i forecheck här, smäller på och bryter passningar. Och det kommer att bli en icing. That was an icing. That was a little close. Yeah. Good work by Schoberg there. Yeah. Working hard, but that was too close. A little too close. If I was a forward, I'd be a little ticked off there. Yeah. Tekken går det till Tyring som vinner den till Maud som spelar Sjöberg. Sjöberg bara lägger in den backen. Kassan, nu blir farlig retur på den, för han ser inte ett dugg där Berglin, men Bäcken om får leta reda på pucken först och vänder där, kommer in i anfallszon, men det är en avvaktande offside som får köra ut igen. Maud som nu för Tyring kommer in i anfallszon, dumpar den bara sakta ner, så han inte kör och försöker sätta press själv. Ekeberg där hjälper till. Mauritsen och Ekeberg kör stenhårt. Mauritsen tappar sin klubba. Hjärtvist tar över den forechecken. Här kommer Bäcken med bra fart. Fantenberg står bra på egna blå och vi har en offside. That's great. That's a great step up there by Fantenberg. Taking him at the blue line, making him make a play. Yeah, that was great. Det var kanonjobb där av Fantenberg, sa vi här. När han vågar stå upp där på egen blå. Det var typ teckningen går och det är Tyringen som förlorar den. Till Bäcken, de dumpar in den i zon. Fantenberg först, han gör och hämtar den. Blir lite upphakad där, men det är ingen utvisning. Kevin Hallberg med pucken, trampar slänger till Simon Hansson som tyvärr inte får med sig den. Nu kommer Bäcken in i anfallszon. Kevin Hallberg, han gör ett kanonjobb där. Vräker sig ner precis framför Peter undan pucken. Mattias Eriksson försöker få ut den i zon. Han lyckas med det också efter lite studsar på klubb av bat nu med pucken. Han kommer in, han fintar en, fintar två, han håller i pucken, där blir han av med den tyvärr. När de, han hade ingen med sig framåt, han var helt ensam mot tre back. Oh, yeah. Sebastian Turesson nu trampar runt kassen. Hittar, där har vi 2-1. Sebastian Turesson, riktigt snyggt. Very nice. Yeah, that was real nice. Good patience there by Turesson, taking it around the net. He knew he had the defender beat. Yeah, and he waited until the goalie made his move. Yeah, exactly. So, very nice. Yeah. Turesson har gjort det riktigt snyggt när han rundar kassen. Har lurat till försvararen lite, eller åkt ifrån när han rättare sagt. Och han väntar alltså ut målvakten. Målvakten slår en liten sidledsbeslutning och lämnar stolpen öppen. Och där hittar han lyckan och petar in 1-2 för en reducering då alltså.
Tyringen förlorar ännu en teckning, men de vinner snabbt i mittzon igen i en misslyckad uppspel. Silverberg är där nere och jobbar. Björnsson tar över den forechecken. Silverberg vänder om. Han vinner faktiskt en pucken. En dålig passning av bäckenförsvararen här. De gör lite misstag när de blir stressade. Så det är perfekt. Bäcken och pucken spelar ut den i mittzon. Kommer in i anfallszon. Diagonalspel, snyggt spelat. Och där har vi en jätteräddning av Sebastian Johansson. Det är en riktigt snygg plock kan få upp där. Great save. Oh yeah. That was real nice. I see those all the time in practice. Attaboy. Yeah, he's a great goalie. Oh yeah. He's got that big glove on him. Yeah. Very nice. Han har plock som en sopsäck här. Alvedal ska teka på Tyringen. Ska vi se om han kan vinna en tekning nu då. Tyvärr inte. Bäcken vinner stort sett alla tekningar här. Enia Sarhunt, Victor som sätter press där. Yeah, he's really forced me to work on shooting to the blocker, because in practice he makes me look bad with those all the time. Yeah. Ännu en räddning av Sebastian Johansson på ett backskott från nummer 61. Ska vi se om det är Joel Magnusson i bäcken här. Så kommer det tekning. Alvblad tar ännu en tekning. Ska se om man kan vinna denna. Det gör han bak till Sjöberg som slår den i runden till Bat som bara petar ut pucken och zon här. Bat med bra forecheck. Lång klubba petar innan pucken för backen där Fanteberg dumpar in i zon igen. Bat han är ner och kör forecheck här. Gör det kanonbra. Smäller på där nere också. Men ett långt diagonalpass in i anfallszon gör bäcken en upplig möjlighet för ett bra avslut, men han missar helt och hållet, skjuter flera meter utanför så den går hela vägen ner i egen zon igen. Bäcken nu, det kommer bra fart genom mittzon i anfallszon och spelar lätt här. Ännu ett läge, Sebastian Johansson täcker av bra där och de skjuter högt och upp i nätet på andra sidan. Bäcken's really keeping a guy high. He's yeah. Stretching out the neutral zone there. Yeah, they're going easy up the ice here. Yeah, like yeah. Two or three passes, then they're yeah, in exactly. A shooting position. Teken går, det är Sjöberg som har den för Tyring här. Spelar upp den till Simon Hansson som bara tar emot den, slänger den till Helsing upp till Hallberg. Hallberg skjuter. En isare som Berlin där styr upp i plexit. Simon Hansson får lite felskär där. Får inte riktigt kontroll på skridskorna med Simon Eriksson. Han har gjort bra hemjobb här. Och bryter den passen. Helsing med pucken nu. Han vinner en högt upp i anfallszon. Blir lite upphakad här. Ingen åtgärd av domaren Holm. Bäcken med pucken. Varför hittar de på? De trampar bara genom mittzon. Läker ut den sakta. Sakta, sakta. Och sen en dump som Sebastian Johansson i Tyringkassan. Han går ut och stannar. Sjöberg pucken bakom kassan nu då. Han väntar in sina lagkompisar. Daryl Bat tar pucken. Med bra fart kommer upp. Försöker dra två spelare. Blir tyvärr av med pucken där. Aj, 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 aj. Mattias Eriksson försöker stöta där. Sebastian Turesson tar över. Eriksson smäller på lite. Alvedal han har pucken. Eller är först med pucken efter dumpen. Oh, Fantebergs that's a bad klubba. Break. Yeah, that's unfortunate. Fantebergs klubba knäcks vi precis när han ska slå tillbaka passen till Alvedal här. Men Tyringen lyckas reda ut ändå genom att Fanteberg han tar kroppen på bäckenkillen här. Så, men Tyringen misslyckas med uppspelet här så bäcken tar hand om den. Och har pucken i egen zon. Det är Silverberg som ner och försöker här. Kommer upp på kanten. Slå en diagonala igen. Joel Persson in i Tyringens försvarszon. Han tar pucken, blir tacklad och tappar den. Bäcken har spelat riktigt bra här. Snurrar runt bra, spelar pucken. Pucken på kassen ut i andra sarghörnet. Snurrar upp Brunemark. Försöker få in den första stolpen med där Sebastian Tät. Schultzan tar över där och där kommer pucken ut över plexit vid en touch. Och vi kommer få teckning utanför Tyringens zon här. I don't know what to say about Tyringen this game. I think we just got off to a little slow start there. Yeah. This backend team really needs this one, and I think
now that we're getting our legs underneath of us, we're getting some scoring chances. We're working hard in the forecheck nowadays. Doing good stops and starts, you know. Yeah. Especially on that forecheck, you gotta pressure hard, but you gotta stop there. Ooh. Yeah. Unlucky there. Victor som är pucken nu i anfallszon här. Mattias Sjöberg, han körde lite själv där ett tag. Victor, han jobbar stenhårt. Tappar tyvärr pucken till nummer 10 i bäcken. Men Tyring har 4 gubbar med hem, så det är bra. En dump som landar i Sebastian Johanssons plock. Och han håller den så länge så domaren blåser en avtekning här. Yeah, when we were in back in last time, yeah. Once we got our forecheck going and we're able to keep the puck in their yeah. zone and doing a couple cycles and able to find some scoring chances. So we just got to do that now, get the puck in deep and work hard to get it. Yeah. I think their defensemen are getting stressed out when guys are keep coming with high speed and finishing yeah. their checks. Oh, exactly. Exactly. Yeah. Puts a lot of pressure on the D to make the right play. Yeah, I know I've been a defenseman, so I hate that when yeah. guys come with great speed and like make the life tough for me. Oh, exactly. Good boy, Sebe. Det som sades här var att det är jobbigt och vår back när det kommer forwards gång på gång och sätter hög press och smäller på här. Och det lyckas Turingen bra med senaste bäcken och då fick de igång spelet också. Vi ska se om de kan lyckas med det här idag. Och medan vi sa det så hade en bäcken ett litet halvfarligt avslut där genom slarv av Turingen försvaret. Men Sebastian Jonsson har klarat det. Kim Runemark med pucken nu efter tekningen här. Spelar inte Fanten där. Fanten med hans stil för ett tag där att sätta fart. Dumpar in pucken i anfall. Som Silverberg, han är snabb. Han är faktiskt 2 på den pucken tyvärr. Men han gör ett stenhårt jobb där. Och så nära att han får med sig den. Bäcken och spelar enkelt ur zon där. Genom pass till forward i fickan. Och sen bara lättar han ut den i mittzon. Med Tyringen, de har 5 man hem. Så det är inga problem. Bäcken, de väljer att spela hem i egna zonen igen. Runemark, han är långt upp, sätter press. Oh. En lång passning som tar i Hjärtqvist igen här och går fram till bäcken forwarden som har väntat upp vid blåa, eller anfallsblå ska jag säga, på den långa passen. Pucken över till Hjärtqvist, diagonal till en mittzon. Hjärtqvist kommer in i anfallszon, spelar, försöker nå Ekeberg, men den lyckas petas undan av en bäckenkliva där. Bäcken bryter det genomspelet framför kassen och kommer in i Tyringshymnen med en dump. Men Sebastian Johansson ute stoppar den, skickar den i runden, men där står en bäcken anfaller och stoppar den. Hjärtqvist med pucken hittar Joel Persson som kommer in i anfallszon, men blir av med pucken där genom att han är lite loj och de lyfter bara på hans klubba. Där har vi ett överfall på Schultz som borde resultera i en utvisning, men ingen åtgärd av domaren. Lång passning igen från bäcken, men den touchar på Fantenbergs, eller bäckenspelarens klubba, någons klubba i alla fall, och blir misslyckad. Där har vi en icing-puck senare av Tyringe när Fantenberg försöker nå bät med en pass, men den blir misslyckad och sned. Tiden är 19.09 här i första perioden och skotten är 13.08 till bäcken. Det man kan säga om denna matchen är att Tyringen, de hade en riktigt seg start här, men de har jobbat upp sig lite i alla fall. Här kommer Mattias Sjöberg med riktigt bra fart, slänger in pucken i anfallszon. Alvedal där försöker stoppa det, den passen av det uppspelet, men lyckas varmt utan Fanten. Han får ta den i mixen istället genom nästa misslyckad passning från bäcken här. Bäcken försöker hitta en lång pass igen och de lyckas via Fantenbergs skridskor faktiskt. Bät med pucken nu där han slår en lång diagonal fram nice till Hansson. Hansson skjuter via stöten och där borde det vara en utvisning tycker jag ju. Men ingen åtgärd av Holm här. Joel Persson med pucken nu. Slänger den bakom ryggen till Silva. Take a shot. Via plocken utanför. Där har vi en... Oj, oj. Aj, aj, aj. I think they just got tripped up on each other's skates there at the end. Yeah, I think so. Could have been a little interference with Hansen there. Yeah, with the goalie. Yeah. Exactly. He was out of his crease. And he made sure to push. And getting in his way. Yeah, he made a move against Hansen yeah. there. Yeah, exactly. Yeah.
Vi är väl tillbaka här om en kvart ungefär. That's all right. We'll regroup in this period. Get a little energy. I know I'm going to go get a hot dog. Ja, vi är tillbaka här alltså om en kvart. Fyll på med kaffe och allting. Så ses vi då. Tack, hej. Så, då ska vi se här om vi är tillbaka här i Tyresov då. Vi ska kolla till de andra matcherna här. Det är alltså Alvesta mot Hanhals. Där leder Hanhals med 1-0. Och andra perioden ska strax börja där också. Sen har vi Lund mot Borovetlanda. Den matchen startar klockan 5. Och likadant den mellan Tibro och Borås startar också klockan 17.00. Här i Tyresov har vi alltså Tyring mot Bäcken. Ställningen är 2-1 till Bäcken. Och vi har ett powerplay att vänta för Tyringe. För att nummer 92, Viktor Bergelin, målvakten alltså, fick 2 minuters utvisning för vad vet jag inte. Det ska vi se här om vi hittar det någonstans här. Nej, vi har inte fått upp det här på dataskärmen tyvärr. Men speak on. I'm leaving after the second period, so you can say all three periods. You don't want to jump in this one? No. Throw two. I better keep quiet. Sucking on the candy. Yeah. Så jag väntar på att spelarna, alla spelarna ska komma in på isen och starta den här matchen då. And yeah, well, Craig, their goalie got a penalty. Oh, they did. Okay, yeah. Great. Yeah. But I don't know why. Maybe all that talking to the ref at the end of the period finally paid off. Yeah, that's great. Every single game, someone goes over. Yeah, oh, exactly. Like it's kind of a full conversation throughout the game with these refs here. I don't really understand it. It's still hard for me to get used to. Yeah, they like talking and trying to be your friend on the ice rather than refing the game sometimes. Yeah, no, I never got that either. Like, why are you making jokes about like everything when I'm playing the game? let me focus here, right? Yeah, but. No, I mean, I understand if you're coming up the boards and he's like, Gallo, right here, you know, behind you or something. Yeah that's great. It helps me out. But, you know, telling me that that was a funny shot or something. Nah, okay. Thank you. Thanks, Ryan. Yeah, okay. Här är perioden igång. Well, let's try to get a goal here off the start. Yeah. Put a little pressure. At least get some shots on net and see what happens. Yeah, that would be great. Here in Powell and everything. Get some momentum. Ja, då missar jag tyvärr vad speakern sa här om utvisningen, men den kommer väl upp här när som helst. Det är alltså Tyringen powerplay nu i 2 minuter max in i första perioden här, eller andra perioden. Joel Persson för blåspel ner till Alvedal, söks ner Sajhund, droppar den till Runemark som är nästan upp till blå, ner till Alvedal i Sajhund igen, upp tillbaka till Runemark. Runemark kan ta några skärning, letar skott. Hitta passning där. Det har blivit jättesnyggt spel och det är så nära att den pucken letar sig in i mål där. Yeah, they've been working on that in practice. Yeah, that's almost, a great play. Almost clicked right there. Yeah. Här kommer alltså Alvedal linje anfallszon för Tyringe. Slår på broms. Ner i Sarihund försöker nå den till Turesson men misslyckad passning. Så Bäcken kan skicka den hela vägen ner för Joel Persson hämtar i Tyringezonen. Och ser Helsing, han är långt in i anfallszon här, Bäckens anfallszon och väntar på passning. Joel Persson trampar upp i banan, skickar till Bat, kommer med bra fart, liten slashing där så han tappar pucken. Silverberg är där nere, gräver fram den, spelaren mot Helsing där ingen i Tyringen som är med på den, så den åker faktiskt ut ur zon igen. Så Sjöberg, han får hämta den. A little confusion, got some guys out right now on this powerplay unit. Jeppe Johansson is out right now. He's a big part of this powerplay. Yeah, and Helsing haven't been playing for like some games now. Yeah, Helsing's back now. It's good to see. Yeah, he's like a daddy in this team. Like the old guy. I'm not the one saying that. Nah, that's me. He's the old guy. He is. Runemark var tacklad och tappar pucken. Så Bäcken skickar den hela vägen ner igen och där är de fulltaliga. Tyringen fick alltså ingen utdelning. Detta powerplay till Fantenberg spelar upp till Runemark. Mitt i egna zonen här. Runemark fintar igen. Hittar puck till Fantenberg. In i anfallszon nu. Bara lägger dem ut kassen.
Målvakten Berglin står ut den, men bara till Eriksson på blå som skickar ner mot Björnsson. Björnsson missar, men den går till Fantenberg som slänger ner mot mål en gång till. Ekeberg med pucken. Slår broms en gång till. Blir av med pucken där och blir tacklad. Eriksson, han är på andra sidan där och får tag i den, men han tappar den direkt igen. Björnsson tickar av sargen därifrån. Och försöker bryta en eventuell passning. Och Bäcken får ändå igenom pucken. Där kommer Bäcken ut i mittzon mot Eriksson där och får pucken. Vad gör Mattias? Han skickar den mot Runemark med en dålig passning, så Bäcken om får pucken och slänger in i tyringsrum igen. Fantenberg är där nu och hämtar den. Fantenberg med lång diagonal upp mot Alvedal som inte kan få kontroll på den, utan han är mer bara styr ner den i anfallsrum. Han gör ett stenhårt jobb där när jag vinner pucken till Bät. Bät letar fram pucken till Semnes och skjuter utanför. Joel Persson på andra sidan. Fintar, trixar, fixar. Backhandskott på Berlin som står ute i sarghörnet. Alvdal där. Jobbar stenhårt upp till Persson som hittar tänningen mitt i mittsyn här. Semin Eriksson dumpar in pucken. Turesson är där, skickar den mot kassen. Men Bäckenbacken eller Bäckenspelaren tar emot den där in i mitt. I mittsyn, in i anfallszon. Lite give and go. Passning genom slottet där. Bäcken behåller pucken i anfallszon. Som är ännu en backhand framför kassen. Bäcken är först på nästan alla puckar här nu i tyringszonen. Ett misslyckat skott med sand. Bäcken är först på den upp till back. Slänger ner mot mål. Bra passning. Vänder om. Försöker nypa till en direkt back nu då. Försöker slänga den diagonal. Bäcken med pucken nu. De spretar alltså mittsyn in i tyringszonen. Hjärtskott slänger sig för att täcka skott. Det går ändå igenom lite i sarghörnet. In i slottet, högt upp slottet, skott. Och där har vi en blockering av Sebastian Johansson här. Nice save by Sebby there. Yeah, that was good, but Bäcken is quick to every puck now. Yeah, we're first in every situation. I think that pass there by Daryl, he's gonna think about that next time. Yeah, I think we're just gotta get the puck in deep a little easier instead of making the cross ice passes right now. Yeah, because when we're in their zone, we can pressure them. Go like straight up the boards instead of like, yeah, making those long passes. Yeah, they're make stepping it complicated because yeah, you can play Bäcken and like real easy, yeah, if you want to. En felpass där. Bäcken med ett avslut utanför. Och det är tur, men Bäcken de tar returen där. Hälsingan jobbar stenhårt. Bakom målet pucken alltså. Skickar ner den i sarghörnet upp till back. Nummer 3 skjuter. Täckande Kevin Hallberg. Simon Hansson får, good block by Albert får nästan ut den. Simon Hallberg får ut den där sist. Där ligger många spelare i mitten. Där har vi en utvisning på Bäckens nummer 3 för fasthållning. Well, that's a holding call. I don't know about that one. Hey, I'll take it. Yeah. Sure. You can't complain. No, I think we got to just work a little harder right now. They're beating us to the pucks. Yeah. We got to be first to the puck right now. Yeah, but Hallberg made a real sacrifice there. Yeah, that was a good block. Yeah. He's great at that. Yeah, he got... He works hard on that too. Yeah, him Järkvist got two blocks in almost every single game. Yeah, oh, exactly. I mean, it might be a little easier when you got the cage on, but... yeah, but still. Yeah, no, it is. He does a good job of it. Tyring i powerpinnen, alltså ett skott från Joel Persson som inte går riktigt igenom, utan Bäcken skickar den hela vägen. Och där har vi en farlig passning bak ryggen av Tyringens målvakt, men Tyring lyckas reda ut det. Kim Runemark nu får ut pucken. Oh, that's it. Så har vi en Runemark skadad. Och han har rejält ont där. That's a big hit. And it's not looking good. No. Det är sant alls bra ut för Runemark. Han kallar direkt efter hjälp här. Och... He's calling for Snoken. Yeah. But he's great, Snoken. Oh, he is. He's a funny guy. Yeah. He does a good job, though. Yeah, he's great. Snoken alltså inne och kollar till Runemark som ligger ner på isen på... Han har ont i om det är bröstet eller revbenen eller någonting. Så har vi Björnsson som är fram och bråkar lite där med nummer 91. And of course Björnsson is starting to fight. Like always. He gets his nose in there. Yeah, he's good at that. He sure is. He always pisses off people. Mm-hmm. Så har vi alltså Björnsson som kör och jävlas med varenda Bäckenspelare kan hitta på isen, främst nummer 2. Och Runemark kan ligga i framsidan, ligger på sidan här nu.
lägger sig på mage. Ska vi se här var man kommer upp till sist eller om vi ska hämta in fler folk här. Där kommer springande på läktaren två stycken som jag är helt säker på att de är sjuksköterskor i vanliga fall. It's great to be here because some of the crowd is like working in hospitals and stuff, like nurses. Yeah, oh yeah. They're coming to off the bench there. Oh, is that Maria? Yeah, I think so. Yeah, Maria helped me out with my ankle there. Yeah, she's great. She is. Oh, he doesn't. Oh, whoa, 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 whoa. Once again, misconduct. He's going to the Ja, 5 plus game, 9. Så du 5? Bentackling. 5 plus 20? Ja. Bentackling. Yes. Ja, då har vi, hörde vi alltså 5 plus 20, knätackling. Ja, där kommer alltså bli en femma för nummer 10 i bäcken sitter av här för den tacklingen på Kim Rönemark och han som gjorde det är alltså på väg ut i duschen just nu. Och det är tråkiga scener för en Turing-supporter att Kim Rönemark kan tvingas lämna matchen här. För han är en bra lirare, han kan vända en match om han vill det. Men jag tror inte han kommer tillbaka denna matchen för det var en rejäl tackling och det gör rejält ont. Ska vi se här, Alvedal han tar teken, förlorar den. Bäcken skulle skicka ut en tur som är snabbt och skickar. Ja, och Björn som skickar nu spelar av ett bät panna ser vi isen här. Vi har ballen bakom mål, bät upp till Björn Persson ner till Turesson. Tillbaka till Joel Persson, ner till Turesson. Joel Persson tar avslut på täckande eller ja, på Alvedal skridskor faktiskt. Och bäcken skickar ut den hela vägen ner i Tyringens zon här. Joel Persson ner och hämtar den. Kommer in i anfallszon här. Går längs blåa, skickar av den till Turesson. Får tillbaka den. Ner till Bär, tillbaka till Joel Persson, över till Turesson. Joel Persson, Bät. Joel Persson. Nu då, nej han får inte riktigt jämn det skottet heller här. Turesson med pucken efter Tyringe. Good quick puck movement right now. But, yeah, it's great. Bät med pucken, skickar över till Turesson. Genom hela slottet alltså till Joel Persson. Tillbaka till Turesson, till Joel Persson på blåa igen. Nu till Bät. Inför mot i Alvedal som knäpper till, men han får inte riktigt jämn det. Turesson nu då. Oh, skjuter högt. Oh, come on. I masken på Bergelin där framme. Och det blir en avblåsning. I'm not a big fan of that rule. No, me neither. Cause any puck that just hits their mask, we blow it down. And what the ref is like told to, if they don't think the goalie is hurt, they can move on. But as soon as a goalie like feels it, he can just wave with his glove and exactly. He gets the call. Exactly. The goalie in Lund there had his mask on so loose that even I knocked it off with a shot. My shot's not the hardest. Det är alltså fortsatt powerplay för Tyringe här. 5 mot 3 i 20 sekunder till ungefär. Sen väntar alltså powerplay i nästan 4 minuter. Mattias Sjöberg skjuter. Tungt skott. Men bäcken har fått pucken zon. Mattias Sjöberg hämtar den i mittzon. Hela vägen hem i egen zon. Helsing skickar ner den djupt och Silverberg åker på. Silverberg törst på den. Spelar den till Helsing igen. 5 on 4 now. Ja, som sagt, bäcken nummer 4 spelar på isen. Bak till Sjöberg som laddar bussen en gång till. Mitt i bröstet på Bergelin i kassen där. Och så slits det och dras det lite i Mauritsson som gör perfekt jobb där. Och håller under det. Och Kim Rönemark tillbaka. The Kim is back, that's great. Great news for Tyringe fans. Yes. But, and they're giving the stick up already. That's bad. That's not sportsmanlike. No. Och bäckenspelaren, de är gnälliga direkt. De är framme
och säger väl vald ord till Runemark för att han är tillbaka på isen. Jag tycker det är svinigt gjort, för att det skulle inte alls hålla på med när du har skadat en kille. Och Kim, han är på väg in. I think he's just going to the back with Snoken there. To the massage board. Yeah, get some work. Runemark kan alltså gå alltså bak till massagerummet. De har där bak, bakom båsen. Alvdal skjuter ett skott. Det blir returen, det är farligt. Men bäcken får undan pucken ändå. Alvdal, han fortsätter med pucken. Ställer den till Bert, som snurrar runt ett upp till Joel Persson. Tillbaka till Bert. Till Joel Persson igen, skjuter ett skott. Styrning och pucken hos Turesson. Bak till Joel Persson. Det är 2-40 kvar. Detta par till Tyringe. Där har vi 2-2. That's nice. Right on, that's a hard shot. Yeah, right at the goalie's shoulder. He couldn't get it. Couldn't get his glove on it. Couldn't get enough shoulder on it either. No, that's great. You know, alltså 2-2. Joel Persson skjuter stenhårt skott via bäcken. Och det var alltså Joel Persson mål, assist nummer 15, Sebastian Turesson. Hemvändaren här. Och Turingen fortsatt i powerplay, alltså i och med att det blev 5 minuters utvisning som kan ha på med. De har powerplay 2.37 till. Där har vi tecken. Alvar vinner inte Turesson. Spelar tillbaka till Joel Persson. Turesson får tillbaka pucken. Bakom den här kassen droppar till Joel Persson. Joel Persson kan försöka hitta en passning. Misslyckas sådan. Men han lyfter klubban. Alvedal, han får loss pucken. Och Bert, han tar den. Kommer in i anfallszon nu. Bert till Björnsson. Björnsson skjuter direkt. Och det är ett bra skott i... Högt skott som tar högt upp axeln och trillar ner plocken på Berglind. Och Björnsson gör helt rätt. Han går på kassen där och ser till att Berglind verkligen får blockera den. It's great that we're even again. Yeah, and we still got 2 minutes left on the power play here. We should try to get a couple more shots. Yeah. Hopefully get a nice rebound, bang one in. Bäcken vinner den teckningen. Men Schultzen gör ett kanonjobb och vinner pucken. Silverberg, han spelar ner till Mauritsson igen som blir tacklad. Silverberg med pucken spelar över till Sjöberg. Sjöberg laddar bussen. En jättebra plock av Berlin. That's a great save. Yeah, he does his best Sebe impersonation right there. Yeah. Almost as good, but not yeah, almost exactly. As good, yeah. It's nice that you guys have Sebastian now, because he can, like, be a backup to Tex, because he's been playing like all the games. Yeah almost. Yeah, it's nice for Tex to get a day off here after that big win in Alvesta. Yeah, that's great. Tyring med pucken i anfallszon i powerplay, alltså Sjöberg ner till Mauritsson, ner till Helsing bakom förlängda blå, så spelar in till Jadqvist. Han skjuter strax utanför här faktiskt. Silva med pucken, spelar ner till Jadqvist. Och Jadqvist, han håller i pucken men blir tagen hårt där. Och bäcken, de kommer på kontering. Silva, han får åka riktigt snabbt när man ska in hem. Oh! Ooh. Wow, I think it went out behind him, out the other side. Yeah, it looked like it. Bäcken med en farlig möjlighet. Alltså när de spelar en flippmacka rakt igenom slottet här. Men han missar som tur är. Silva in i anfallszon nu med pucken. Har bät där. Spelar ner den till Bert faktiskt här. Bert över till Alvedal. Alvedal till Joel Persson. Till Alvedal igen. Alvedal till Joel Persson. Joel Persson skjuter på täckande bäcken skridskor. Och de lyckas skicka ner den hela vägen. Joel Persson med pucken nu då. Han hämtar upp den här. Trampar in i mittzon med bra fart. In i anfallszon. Björnsson med pucken. Slänger den bak kassen för Alvedal. Men... bäcken killen är först på den. Björnsson står där och gräver lite, stångas lite, men bäcken kommer loss med pucken. Kom in i anfallszon här, spelar en flippass. Misslyckad sådan. Björnsson tar pucken, droppar den bak ryggen till bäcken killen. Aj, aj, aj. Turesson nu då, blir slashad en två gånger där. Kommer ändå loss med bra fart, bra skridskåpning. Slänger ner till Björnsson som petar den bak ryggen till Bert.
spelar han till Frankenberg, spelar han till Turesson. Fem sekunder kvar av detta partiet, alltså Berg, den sjuka, spelar in till Björnsson. Nej! En jätteräddning av Berglin igen. Och nu veckan och de kommer i ett halvt friläge, men Mattias Eriksson är en bra hemma där. Förhoppningsvis kan han trycka upp sin kille i planket också. Det gör han ju hyfsat, han styr ut i alla fall. Ett skott via Fantenbergs benskydd uppe i nätet. Oh, Lucas has had a bunch of chances. Yeah. Too bad he hasn't put him in. Yeah. Nah, it'll come. Keep firing him to the net. It'll come. Yeah, he's a good player. He's always in front of the goalie in his face. Yeah, I call him Bear. He's a big boy. Yeah, he's big and strong. Just a grizzly boy. Yeah, he is. Teckning till Arizona. Det är Helsing som vinner till Eriksson, men han tappar tyvärr pucken till Bäckens nummer 91 som jobbar stenhårt för Anton. Det trycker på han i sargen. Pucken till Helsing. Flippar den och Bäcken de tar ner den faktiskt och skickar skott från mittzon in på Sebastian, men det är inga problem. Helsing bak till Eriksson som spelar till sin Hansson. Så bara förlänger den hela vägen ner i Bäckens nummer faktiskt, och Bäcken de håller på att kladda där nere. Fantenberg stoppar pucken på blå, Simon Hansson, han är där och gräver. Det är en hårt jobb. De rundar Eriksson här. Aj. Och där har vi 3-2 Bäcken. Aj. Det var mindre bra. Det var slarv. Klantigt gjort där av pöenkillarna. Att inte de får ner pucken djupt i anfallsen istället för att fippla runt den på blå linjen. Och det blir kontring och en snabb bäckenkille som pucken. 10-2-3. Ja, det är nummer 10 i bäcken, Patrik Flodin, som är mål. Assist nummer 2 Joakim Molin och nummer 3 Henrik Dahlgren. Well, that wasn't really that good. But no, a little break and the guy had some speed. Yeah, he had great speed. Terry vinner en teken mittzon. Martin Persson, han tar en pojk på mittzon. Får ner pucken djup i Ekeberg först där nere. Får till Mauritsson, in där till Alkvist och han skjuter. Och yeah. Oh, yeah! Oh! I thought that went in. Offside! Come on! Ja, den var alltså inne och vände, tror vi. Men domaren washar den och Bäcken har kommit livsfarligt läge igen. För alla turneringsspelare de firar att det blir mål och ingen jobbar riktigt hem, men som tur så redan upp det sist. Och Sjöberg med pucken i egen zon spelar Daryl Batt. Spelar han till Adam Alvedal som inte riktigt får kontroll på den. Can they come upstairs? Talk to us about that one? I think that was in. Yeah, me too. Ref was right on the doorstep, so he had the best view. Jag hoppas att det går. Oliver Victor som skjuter högt över Bert, han får pucken i sarghörnet. Försöker nå Sjöberg, men Tunneweb, men tar på Bäckenkinnens skridsko och går ut. Sjöberg nu då, han dumpar in i zon. Sebastian Turesson är först där nere. Rundar kassen, slänger den i runden mot Victorsson som är först där nere. Och den pucken landar faktiskt på läktaren, eller över plexit. Vad om han är vansinnig där nere. Domaren vägrar prata med Ram. Och det händer lite då och då att han domarna vägrar det, för Ram han kan bli riktigt irriterad. I don't know what's happening right now. I think Rom just wants to see if any of the other linesmen saw it as in. But the ref is pretty confident. Yeah. He's really confident. Rom doesn't look too happy, that's for sure. Yeah, like always. Teken går här och det är Teken som vinner, får ner den i Bäckens zon här. Det är Lukas Björnsson som får fram pucken till Silverberg. Men Bäcken de lyckas få ut den och den går hela vägen ner till en icing. Tiden 12:32. I den andra perioden, ställningen är 3-2 till Bäcken. Och Tyringe hade en puck som dansade på mållinjen eller i mål, det är bara domaren som vet. Alla i Tyringe eller alla på hovet menar att den var inne. Domaren säger olik och vi får leta på domaren. Fantenberg skjuter den här, vann en teckning i anfallszon här. Fantenberg pucken igen och där har vi en glidtackling.
pucken till Betting killen, men Silva, han står bra på blå där, men lyckas inte riktigt hålla pucken kvar i zon. Mattias Eriksson får pucken av Helsing. Nu trampar Mattias Eriksson upp i mittzon, in i anfallszon. Tar ett skott eller en passning mot mål, rättare sagt. Silva där jobbar stenhårt. Bäcken nu, det vad gör de? De hittar en passning upp på kanten. Och ett skott miss i Sebastians bröst här. Och Mattias Eriksson har inte haft den bästa av sina kvällar här. Han ligger lite på efterkälke i de flesta situationer. Men förhoppningsvis så rättar han till sig, får lite energi nu i detta. Nu när han sitter på bänken här. Och kommer tillbaka ännu starkare. Tecken går och det är Bäcken som vinner den i tyringszon här. Bak till back som laddar bussen. Sebastian borstar ut den i sarghörnet här. Bäcken behåller pucken. Turesson gör stenhårt jobb där, förlost pucken. Kommer bra fart genom mittzon. In i anfallszon, skjuter i plocken på Berlin och startar. Turesson startar sen på kassan och får till en avblåsning. Well, Mattias Eriksson haven't had his best of the games. No, couple times he's getting caught there when the guys are coming with speed and he's reaching a little bit. He's got to have a little bit of better gap. Use his body a little more. He's a big boy. Yeah, he could use that a lot more. Yeah. But the problem is every time he does it, it seems like he gets a penalty because he's so big. And yeah, and they call it an elbow or something just because he's a bigger guy. Yeah. And that's unfortunate because he can't do anything about it. Yeah, no, I hear you. At the same time, I mean, I wish I had that size. Yeah, everybody does because it's so much easier to play hockey because nobody can really stop you. No, when he goes for those rushes there and keeps the puck wide, it's hard for the guys to knock the puck off him. Yeah. Tecken går i Bäckens anfallsjournal tering som vinner den. Mauro spelar bakom till Sjöberg där vi har brottning i sarghörnet med Hjärtqvist och en Bäckenspelare. Hey, he's holding the stick there. Yeah, there we go. That's a penalty. Utvisning alltså och väntar på Bäcken. Där har vi det. 2 minuter för holding the stick, tror jag det blir. Ska vi se vad som händer här. En enkel fyra, nummer 4 i Bäcken. Åker alltså 2 minuter. Kasper Karning åker 2 minuter för jag tror det blir holding the stick här till sist. Så är jag till som alltså har powerplay 2 minuter här. Alvdal tekar, vinner den till Bat. Bat vinner till Alvdal i sarghörnet upp till Joel Persson. Ner till Bat. En misslyckad pass som går tunnelkorn och Bäcken kan skicka ut den i mittzon. Joel Persson över till Turesson. Nu är ner i nere egen zon här. Turesson trampar runt kassen med bra fart. Kommer upp i mittzon, in i anfallszon. Droppar den till Alvdal, droppar den ännu längre bak till Joel Persson. Som lägger en macka till Alvdal nu som går på blå. Försöker få igenom pucken med den missliga passningen ännu en gång. Och Bäcken skickar den hela vägen ner. För Sebastian Johansson har stoppat den. Joel Persson nu då kommer igenom mittzon in i anfallszon. Försöker peta in en tunnel men han är tät av Elin. Hjärtqvist nu han är nere och jobbar stenhårt. Mauritz som tar över det jobbet. Check Mora. Pucken är hos Mauritsson som droppar den till Silverberg. Kylig droppar 10-20 cm och droppar den. Mauritsson och pucken igen ner i sarghörnet denna gången. Försöker nå ner i Artqvist. Men Bäcken de kan skicka den hela vägen igen. I do like that horn that the fans got. Yeah. The blue foxes there. They... It's annoying. Silverberg en bra fart. Trampar genom hela mittzon i anfallszon. Mauritsson där fiskar upp den lösa pucken till Helsing. I think he's still working on how to figure out how to play it. Mauritsson bak till Sjöberg. Ner till Silva som laddar bussen. Och en bra plock ännu en gång av Berlin. That's a good save nice, as well. Yeah, nice stretch. Turing hasn't got like their power play real to work this game.
No, we're getting some shots through. I mean, Lucas has had a couple. Yeah. You know, right there on the doorstep, but their goalie's played pretty well so far. Backens. Yes. Det är till mina teken, det är Fantenberg som tar om den på blå till Bat som spelar ner den mot Alvdal, en dålig passning, så Turesen han tar den bakom kassen denna gång istället. Turesen försöker upp ännu en dålig passning och nu kan Bäcken kontra här, men han vänder hem, låter bara tiden gå. 3-2-1 där, Bäcken fulltaliga och Turesen har inte riktigt fått till någonting i detta powerplayet. Det fanns inte, men pucken spelar över en Bat på skridskon. Försöker sparka den med sig, Bat med bra fart in i anfallszon. Alvedo där, jag till och där har vi en hoppande kille in i en tackling i både utvisning. Men ingen åtgärd av domaren, det är lugnt. Alvedo med pucken spelar han till Bat. Som försöker få fram till Björnsson. Bat är först ner där igen, men han misslyckas tyvärr med att ta emot den pucken. Björnsson gör ett kanonjobb där och hjälper till. Alvedal kör över sin kille och vi har en utvisning att vänta på Adam Alvedal. That's a bad call. Oh, hey, there's a swing. Wow. Vi har ett slagsmål som håller på nere i särnet där. När de hoppar in över Alvedal här. Lukar Björnsson om att det är på sitt ansvar och vila. Wow. I wasn't ready for that one. I wonder if they're gonna get number four there on back end for the swings. They should. They almost need to. Yeah, number 7 i tiering, alltså Adam Alvedal. Åker alltså ut, men vi vet inte hur länge än. Och sen får vi Bäckens nummer och någonting. What's with all the Bäcken guys having that fishbowl there? Full visor. Yeah. It's not like they're juniors underneath there. No, not really. Vi får alltså en utvisning på Lukas Björnsson också i tyring här. Och Bäckens nummer 69. Rasmus Strinde. Och också ut här. Och det Craig han sa hade varit de flesta i Bäcken kör med heltäckande visir. Av någon anledning. Men det är inte så att de är junior direkt. Och det kan jag faktiskt hålla med om. De är rätt stora, men de flesta av dem har faktiskt det heltäckande visiret. That number 11 there just sitting on the ice looks like he's part of the Mighty Ducks or something. Flipped up his fish pole. Yeah. I think he's just trying to get a photo. I think he sees Frederick over there. Yeah, here, Frederick, take a picture. I'm ready. Smile. Oh my. Nummer 11 sitter alltså ner på isen och ingen vet riktigt vad som har hänt med han, men nu kommer alltså de två sjukvårdarna in här igen och ska kolla till han och fråga dem med han. Jag vet inte om man tar Alvar på. Looks like Simon Hansen is heading to the dressing room. Yeah. I wonder why. It's not a good sign. No. Ja, Simon Hansen, han kör alltså ut i omklädningsrummet av någon anledning som vi inte vet. Tyringes Mauritsson och Bäckens nummer 18 här. Niklas Karlsson står och samspråkar med domaren lite. Well, we got a little break. I want to say hi to some family and friends back home and some of the other guys that are watching. I know Jeppe, he's sending me some messages. Wants me to get a little chirpy, but jag har nummer 10 i tyringen, hooking 2 minuter. Ja. Sen har vi nummer 7, roughing 2 minuter. Den ska inte upp på tavlan, för den kvittar mig med Bäckens 69, 2 minuter roughing. Så det är bara en 2 upp på nummer 10 där i tyringen. Ja. 2 upp på nummer 10 i tyringen. Ja, då har vi alltså Adam Alvedal och 2 minuter roughing, precis som Bäckens nummer 69 Rasmus Strindö. Och de två utvisningarna kommer att kvittas. Så den enda vi ser på tavlan är nummer 10 Lukas Björnsson. Han får 2 minuter för hakning. Och det kommer alltså bli ett powerplay för Bäcken i den situationen, vilket jag tycker är galet. And Bäcken got his way with powerplay here. Ja. Yeah. And Lukas Lukas with the extra? Yeah, hooking. Hooking. I don't know why. I don't know where he found that call. Because
it doesn't seem like anyone would hook someone in that situation. No, I hear you. Tyring ringer tecken och Joel Persson, han skickar den hela vägen ut och såg faktiskt att Kevin Halba, han är snabbt framme där och stressar livet ur bäckenspelarna. Bäckenspelarna trampar runt kassen, spelar upp på kanten till nummer 76, kommer in i anfallszon, dashar över Helsingin. Oh, nice block, Kevin. Han täcker skott ännu en gång, det är perfekt. Så Helsing kan ta hand om pucken och skicka den hela vägen ner i bäcken. Så det är ett perfekt jobb av Kevin Hallberg. Man slänger sig och täcker skottet där. Bäcken nu ska försöka få till ett uppspel. Hjärtqvist är långt fram och checkar. Tyren med sig alla fyra folk hem här. Trampar in till Sion Victor som sätter press. Låser fast sin kille. Men ingen är där för pucken, så bäcken och behåller den. Tyren Sion spelar runt lite här. Utlängsblåa, fint av skott, passar, snabbt skott som Sebastian Jons täcker upp i flexet där. Sjöben, pucken han får ut, inte riktigt ut i någon zon där. Nu är det Mattias Sjöberg. Nu får han ut den hela vägen ner i bäckenzonen. Och Tyring passar på att byta folk. Bäcken har kommit på sakta längs kanterna, men de kommer alla ut ur egen zon för att där är Mauritsson. Så de får börja om, spela lite back-back tillbaka till backgubben här, ut till sin forward nummer 31 på kanten, kommer in i anfallszon här. Ner mot Joel Persson, skickar med runden bak till nummer 4. Där är Turesson och stör lite. Kommer de pass igenom Turesson till nummer 31. Nummer 31 spelar nummer 12, laddar bussen. En hög klubba där tycker jag, men ingen åker. Mauritsson under pucken kommer ut och får den hela vägen ner i anfallszon. Men ni har sett press och stör målvakten där. Tyring är fulltalig. Lukas Björnsson är inne på banan igen. Alltså spel 5 mot 5 här. Björnsson är nere och checkar. Smäller på stenhårt där nere. Bäcken fortsätter med pucken och kommer in i mittzon här. Spelar oh, that's offside. That's a... He's way offside. Det är en jätteoffside som domaren missar. Men så bäcker de får in pucken i anfallszon här och håller på att bygga upp lite spel här. Men Tyren är bara stenhårt, så då bäcken får aldrig till något riktigt spel här. Men nu ska de ställa dem upp här, ett avslut högt över. Simon Eriksson där petar loss pucken. Simon Eriksson här får fram till Kevin Hallberg som tappat lite i den mottagningen tyvärr, så bäcken slänger ner den i Tyringsson ännu en gång. Simon Eriksson spelar till Sjöberg som blir hårt stressad nummer 91 här. Sjöberg till Hjärtqvist som spelar över till Simon Eriksson. Simon Eriksson på kanten, dumpar in den i bäckenzonen. Där Sebastian Turesson först ner på den. Får hjälp där av Hjärtqvist som tar pucken. Bak till Viktor som slänger ner pucken i andra sargen denna gången. Men bäcken har först på den och lyckas få ut pucken. Och andra perioden är till en enda här. Och ställningen är 3-2 till bäcken. Och yeah, what would you say about this period, guys? Yeah, I think we got a lot of shots there. I mean, 16-8 were the shots for Turing. Yeah. So, I mean, their goalie's playing pretty well. But this Becken team's got a lot of fight in them. So we do too. We'll have to regroup in the intermission and come out hard in the third period. We got kind of a short bench right now with a couple guys out with injuries, looks like. So yeah, everyone's going to get a lot of playing time here in this third. Let's move our feet. And yeah, and like in the beginning of the second period, Tyring had come up real strong. Yes, yes. Ah, here it is, my favorite song. Yeah, once again. Ja, så vi är tillbaka här ungefär om en kvart. Så ska vi ta till de andra resultaten här. Och se, tagga lite mer om vad vi har förväntat oss av den sista perioden här. Hej, hej. Så ja, vi är tillbaka här i Torshov. Och vi väntar på att den tredje perioden ska börja. Under tiden, medan vi väntar, kan vi ta och kika här på de andra matcherna. Alvesta Hanhals står fortfarande 0-1 till Hanhals. Och där har Alvesta powerplay. Eller Hanhals har powerplay, förlåt mig. Och där har gått ungefär 6 minuter av den tredje perioden där.
Lund Giants, Bor Vetlanda har vi 0-1 till Bor Vetlanda, och där väntar vi på den andra perioden. Och Tibro Borås står 2-1 till Borås, och där väntar vi också på den andra perioden. Och här på Torsåv har vi 3-2 till Bäcken med drygt en minut till nedsläpp här. Ja, nu här i pausen hade vi faktiskt fin besök av André Reimer som var uppe och vill ha lite reprisbilder av oss. Och det var på det bortdömda målet för Tyringe som hade gjort det till 3-3. Och på de bilderna kan vi se att tyvärr pucken var ju tyvärr inne där. Och det är ju sorgligt för matchen, men ja, alla kan ha misstag. Everyone can make mistakes, Gallo. Yeah, no, I hear you. I mean, I just took a look at the film there too of that last one, and geez, it sure looked into me. Yeah. I mean, puck even got on its edge. So, you know, the guy standing in the crease with his shoulders underneath the crossbar, reaching in. Yeah, to hit the puck back. Yeah, so that's a goal in my book. I mean, the ref was right beside the net too, so you have to wonder what was going through his head. Yeah. Så att det är lite oturligt för Tyringen, men vi ska inte hänga Claes Holm för det eller någonting sånt, utan om man har haft en puck in, då kan man ju lika gärna peta in en till. Och så är det ju faktiskt att Tyringen, de behöver minst peta in en puck till här för att ta med sig en poäng i denna matchen som de faktiskt skulle behöva om de ska rycka ifrån eller behålla samma avstånd i toppen. För om Hanhals vinner idag så skiljer alltså bort 3 poäng mellan Tyringe och Hanhals vid en Tyringeförlust då. Där går Teken för den tredje perioden, och Tyringe vinner den i Fantenberg. Spelar Joel Persson tillbaka till Fantenberg upp till Bät. Pucken hos Fantenberg som dumpar den via en Bäckenspelare in i anfallszon. Turesson där inne, Alvdal där inne jobbar. Bäcken och spelar runt där, kommer in i anfallszon. Håller sig långt upp vid blåa, där går ner till zon. Pucken ner till Fantenberg, Turesson som bryter den passningen. Spelar av den till Turesson som går längs kanten här. Slår broms precis mitt i visarien här. Pucken ut i mittzon, där Simon Eriksson petar fram vidare till Helsing. Helsing spelar upp till Simon Eriksson, en misslyckad passning som Simon inte riktigt når, och där blir den icing. Tiden 0:47 här i den tredje perioden. Vi kommer från teckning i Tyringens zon här, och det är Anton Helsing som kommer teckna för Tyringen. Han vinner den bak till Simon Eriksson. Tar pucken bak kasse, försöker slå den till Silverberg, men det blir en misslyckad passning. Som tur så misslyckas Bäcken med passningarna sen, och den åker hela vägen ner i deras zon faktiskt. Där lyckas Björnsson och checkar stenhårt bak kassen, vinner så nära pucken. De slänger ut i mittzon. Sjöberg där plockar upp den, spelar om till Simon Eriksson. Sjöberg får tillbaka den ut till Björnsson som bara förlänger ner den i anfallszon här. Silverberg där nere checkar. Så när att han vinner den pucken också faktiskt. Bäcken spelar back-back. Björnsson är där och smäller på. Jartqvist kommer in och tar pucken. Försöker hitta den till Björnsson. Björnsson där! Aj, aj, aj! Yeah, där, right on the crossbar. Ja, där har vi absolut Lukas Björnsson som drar iväg ett skott som träffar i ribban och över plexit och landar i nätet bak kassen. That would have been one of those. Man! Yeah. Right there. Really? You were so confident it's going in. Then like, oh no. Det är Jatke som pekar för Tyringen. Han förlorar tyvärr den. Men Mauritsson där sätter sten och press direkt igen. Och Tyringen stoppar utspelet. Eller, ja, det gör de faktiskt. Men pucken går tunnel på Viktorsson. Så Sebastian Jonsson får ta pucken och slänga den bakom ryggen till Fantenberg. Jatkevist med pucken nu. Kommer in genom mittzon här. Ska vi se här, var är pucken? Den är fortfarande Jarskis som får in i anfallszon till och med.
pucken just nummer 3 i bäcken. Slår broms bakom kassen, spelar ett långt uppspel till Joel Persson, spelar den till Sjöberg. Sjöberg upp till Turesson som bara förlänger ner den. Alvedal där nere jobbar, kör. Turesson med pucken nu då i anfallszon. Letar skottläge, skjuter. Nej, täppt, ja. Via en bäckenspelars tubba och upp i nätet. Vi har ett tillägg på bäckens tre förmåga. Ska vara sist på spelaren under 91. Ska även vara sina sist på spelaren under 91 på bäckens tredje mål. Det blir tekning i bäckens zon här och det är Alvedal som tar tekning. Han vinner den till Bat. Bak till Joel Persson som fixar och trixar vid blåa. Där har vi en utvisning för hakning, men ingen åtgärd. Du har en Bat med pucken. Med bra fart snurrar och fixar och trixar här. Får så nära fram till Joel Persson ännu en gång. Bäcken kommer in i anfallszon, bara dumpar pucken. Ner bara kassen, Joel Persson där hämtar den. Spelaren till Alvedal. In i anfallszonen, tappar pucken till bäckenspelaren här tyvärr. Bäcken kan vända spelet in i anfallszonen, bara lägger en backhand på mål. Och vi har en blockering. Tiden 2:54, här är den tredje perioden. Well, they're making it difficult for themselves against... Right by the offensive blue line. Yeah, yeah, we got to win the blue lines, I think, right now. Get the puck out of our zone and get the puck in theirs when we have the chance. I tell that all the time to the team that I help coach. Just got to make sure you win the blue lines there. You can't have those turnovers. No, it's a bad placement for a turnover. Yeah, exactly. Really. Especially when guys are changing, the D-men are going off. Yeah. Ja, det är tydligen små pucken här i anfallszonen via Kevin Hallberg. Och han blir hårt tagen där nere av... Två bäckenspelare, Mattias Eriksson där hjälper till. Bäcken hittar ett långt uppspel här. Nu kommer de med fria in i anfallszonen. Med Simon Eriksson, han är snabbt hemma där och tvingar bäckenkillen till att slå på bromsarna där. Bakom 61 skjuter i bäcken här in framför kassen. Ja, och vi får blockering. Susanne var nere med det lilla kvävet. Vilket innebär att jag har tagit på halva botten. Då tar er tjock vinsten idag. Den går till... Vi får teckning i tredjezon. Det är Victor Jadqvist för tredje som ska teka mot nummer 2 Joakim Molin i bäcken. Jadqvist han vinner den till Sjöberg. De slänger den runden till Mauritsson som tar emot den. Går längs kanten här. In i anfallszon över blåa. Hittar pass till Jadqvist. Nice little move by Mora there. Yeah, that's good. Yeah, he's the birthday boy today too. We got to give a happy birthday to Morris. Yeah. Yeah, also Mauritsson han fyller år idag. Yeah, gratis på fondessel dog. Yeah, that's great. Something close to that, right? Yeah, it's really close. Vi sa alltså gratis till Mauritsson som fyller år idag. Bäcken med pucken i anfallszon här. Snurrar och fixar och trixar lite. Mauritsson med pucken spelar till Sjöberg. Slår broms. Passar på att vända hem. Lägger hon till Joel Persson som sätter fart. Över röd dumpar in den. Lukas Björnsson där vinner den. Slänger mot kassen för Silverberg. Fantom med laddar bussen. Skott över. Joel Persson hämtar upp pucken på andra sidan här. Sätter på sig. Där har vi en utvisning. På Joel Persson. 2 minuter för charging. Charging, jeez. Ja, det var den konstiga utvisningen den faktiskt. Jag kan inte hålla med om att det är en charging, men domare Holm han dömer ju, så man får ju gå på det. I've seen some bad charging calls here in this season, big time. Yeah. I mean, earlier in the season, a guy went to hit Runmark, who was standing still, and he stood him up, knocked that guy down, and he got a penalty for charging. Yeah. I think they just, when he doesn't know what to call it, they just call it charging. Yeah, or boarding or yeah. Something like that, because that's like a... Yeah, you could maybe call that one. You could call that one maybe a boarding, but... Ja, så det är bäcken. De måste ta upp här i powerplay. Pucken är blå och skjut och skott utanför. Nummer 13 i bäcken. Pucken ner i sidhörnet. Turesson där vinner den. Nu går Turesson på kanten. In i anfallszon. Tar ett avslut utanför. Hela vägen över till Andersen till Alvedal. Som hoppar in 2 tacklingar, snyggt.
Han håller pucken bra i anfallsen. Oh, där vi Simon Eriksson skjuter mitt i bröstet på Berglin där, eller Hallberg var det, förlåt mig. Och vi kommer få ett spel 4 mot 4 genom stenhårt jobb av Adam Alvedal. Great job by Adam. Yeah, oh. Och det är nummer 13 Isaac Haag som åker ut 2 minuter här. Yeah, he's a guy who's always working hard. Yeah. Han får det på interference, tror jag. Vi får se vad speaker Magnus han säger här. Teken går det till Tyring som vinner den. Bak till Mattias Sjöberg som laddar bussen. Oh, via stolpen! Ja, och han får interference här. Pucken går alltså via stolpen hela vägen ner till Tyringens zon. Där har vi Slav och Viktorsson. Aj, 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 aj. Men han reparerade misstaget när han bryter den passen genom zonen där. Bäcken klarar till det. Så de får hämta pucken i egen zon faktiskt. Anton Helsing är långt framme och smäller på för Tyringe. Silverberg där tar över forechecken. Mycket bra jobb av Tyringe-killarna här. Start och stopp, det är jobbigt men det ska göras. Bäcken nu, de är ett dåligt uppspel faktiskt. Fantenberg, han tar pucken. Tar en liten sväng om i egen zon. Kommer upp i mittzon, in i anfallszon. Lägger den till Alvedal. Alvar slänger ner den till Turesson bakom kassen. Hakning tycker Sebastian Turesson med stark roll och pucken längs sargen där. Men bäcken om lite peta loss den. Här kommer min 2 mot 1 Tyringen. De jobbar hemskt enhårt. Där har vi perfekt hemjobb av Adam Alvedal som är där. Great play by Fanderberg there too. Ja. Bertang slänger pucken in i anfallszon. Turesson är först på den. Alltså ingen icing. Fantenberg där nere och hjälper till. Nu är det trötta Tyringen ben här. Så Turesson passar på att ta ett byte. Dåligt uppspel av bäcken ännu en gång. Och där kommer pucken till Bert som får sparka den med sig. Där har vi en neddragning av Bert som kunde slutat illa för det var bara någon meter från sargen där. Bäcken med fart nu då. Blir lite upphakad av Joel Persson. Precis på blåa Joel Persson har gjort bra jobb där när jag trycker upp sin kille i plexit för Sjöberg. Han kan ta av pucken. Sjöberg nu då. Han kommer med bra fart av en slashing som heter Duga. Pucken är nere i tyringszon igen. Joel Persson med den. Joel Persson kommer upp på kanten. Undvik en tackling. Dott avslut. På Berglins stöt ut i sarghörnet. Mauritsson är där. Hjälper till Ekeberg där. Sätter press också. Smäller på lite. Bäcken slänger den bara till Viktorsson i runden. Viktorsson petar in den till Mauritsson framför kassen som slänger ner den mot mål, men den går utanför till Ekeberg, spelar till den till Jartqvist som är bakom mål. Han går till Sajon, spelar upp till Fantenberg, tar ett avslut, täcks ut eller styrs ut av nummer 4 i bäcken i Sajon, och där skickar de en lång puck hela vägen över till en icing. Tiden 7.50 hade den tredje perioden, ställningen är 3-2 fortfarande till bäcken. Och de har precis tagit slut på sitt powerplay här till Tyringen. Så det spelas alltså 5-5. Helsing tekar för Tyringen. På isen har vi Sjöberg, Eriksson, Björnsson, Silverberg. Oh. Och ingen tar den vunna tekningen av Helsing utan Simon Eriksson främtar en långt bak på blå och skickar ner den igen. Men Silverberg där, så han tar emot passningen. Silverberg snurrar lite sant, spelar till Björnsson. Björnsson droppar den bakom ryggen till Simon Eriksson. Slänger av Silverberg in till Björnsson. Bak till Helsing på blå som skjuter. Håller i, håller i. Där skjuter han mitt i magen på Berglin tyvärr. Och almost good play by Simon Eriksson coming down the boards there. Yeah. That's a good move. Yeah. Teken går och det är Tyring som gillar den. Det är Sebastian Turesson med pucken. Skjuter. Ett farligt skott faktiskt, men den går någon centimeter över här bara. Alvedal med pucken är nere i sarghörnet. Turesson där hjälper till. Alvedal har pucken här. Håller undan sin försvarare. Bra jobb av Alvedal. Han har en vit ryggsäck, en hög hand, hög handske. Och vi kommer få en utvisning på bäckens nummer 2. Joakim Molin, 2 minuter för... I think that's a high sticking, that's an easy call. Yeah. För hög klubb alltså, high sticking. Yeah, he was way up there, waving it. Good work by Alvedal there. Yeah, again.
He's strong around the boards. Oh, he's fantastic. Yeah, got those big legs. Yeah. Albrott har tekning till Tyringe, förlorar tyvärr den mot nummer 18 i bäcken där. Men Björnsson där och sätter press och vinner nästan tillbaka pucken. Men bäcken lyckas ändå skicka den hela vägen ner till Sebastian Johansson här. Joel Persson tar pucken, trampar runt i egna kassen. Kommer in i mittzon, spelar den till Alvedal som kommer in i anfallszon, droppar den bakom ryggen till Joel Persson som hamnar lite i trångmål, så han dumpar ner den i zon där. Bät försöker vinna tillbaka pucken, misslyckad rensning, landar hos Joel Persson skridsko. Bät nu med pucken på andra sidan, får den till Joel Persson som försöker slänga in den mot Alvedal, men en misslyckad passning igen där, gör så att bäcken kan rensa ut den i zon. Joel Persson, han tar den i mittzon, spelar den till Bät. Bät, han skickar en lång pass över till Alvedal. Turesson, nu spelar han till Alvedal. Tillbaka till Joel Persson på backplats. Över till Bät. Bät slänger ner till Alvedal. Upp till Joel Persson. Ner till Derry Bät bakom förlängda mållinjen. Försöker nog passa över till Turesson. Studsar lite oturligt där för Turesson, så att bäcken om kontra på andra hållet. En mot en med Joel Persson, har gjort bra jobb när han täcker det skottet. Lukas Björnsson har tacklar så att Turesson kan få loss pucken. Där har vi en slowfoot tyvärr. Men Helsing med pucken är i anfallszon, får den till Hjärtqvist som blir hårt tagen av två bäckenspelare. Bäcken nu slänger ut den hela vägen ner till Öringens zon. Sebastian Johansson där och rensar. Får den till Hjärtqvist. Nu sätter Hjärtqvist fart här genom mittzon. In i anfallszon. Droppar den till Helsing. Sen går han till Sjöberg. Sjöberg, han håller i pucken här. Går in mot mitten. Spelar han till Silverberg. Silverberg över till Sjöberg. Sjöberg skjuter. Och högt över i nätet där. Halfway through the third here. Ja. Yeah. This is a game that can go either way. Yeah, right now they got Tyringe's getting some good pressure right now, but we gotta get one by. Yeah. And Becken is just like holding on right now, yeah, it seems like. Flipping the puck up. Yeah, now, exactly. Now. Becken, de flippar pucken ännu en gång i mittzon där. Och den är hos Viktorsson nu bakom Tyringe-kassen. Slår upp en diagonal till Bät som går in i banan, slår den till Alvedal som kommit centralt. Men bäcken de bara lägger ut den i mittzon en gång. Fantenberg slänger in en ny puck. Får Tyringe åka på det. Bät och Alvedal som är där nere och kämpar om den. Och bäcken de bara flippar ut pucken ännu en gång mot mittzon. Och där kommer de igenom mittzon in i Tyringes anfall, eller in i anfallszon. Tar ett stenhårt slagskott som går förbi Sebastian Johansson här. Och ställningen är nu 4-2 till bäcken. 11-14 här den tredje perioden. That's an unlucky break there. Fanta played well. 78-2. Bounced off him right into the slot for that guy to take a... It was a good shot. Big slap shot. Yeah, high. High and hard. Yeah. Right at the ears of the goalie. It's a tough one to save. Yeah, really. Because you can't get your glove up that high. Nope. And you got to use your shoulder. And that was a hard shot, so... Yeah. That was a nice shot. See if we can bounce back here with a good hard shift. Yeah, I hope so. Hjärtqvist vinner en teckning i mitten bak till Sjöberg. Sjöberg sätter fart. Hoppar till Simon Eriksson. Slänger ut den till Ekeberg. In i anfallszon där. Slänger den mot kassen. Över mål ner i sargen till Hjärtqvist där. Men han tappar pucken. Lång diagonala till 11 här. Men Simon Eriksson står upp bra som tvingas dumpa. Mattias Sjöberg är där med bäcken. De går först på den pucken också. Spelar runt bra i tyringszonen nu bäcken. Håller pucken, spelar upp till back. Ner till killen i sarghörnet igen. Står och gräver där. Där får Hallberg ut pucken och zon. Bra jobbat Kevin Hallberg. Han bryter ännu en passning. Där har vi Kevin Hallberg. Har ett jätteläge. Blir neddragen. Ingen åtgärd av domaren här. Där har vi Eriksson som störtar in i sargen. Men det är ingen fara med han. I haven't seen Simon Hansen come back after he left the game in the second period. Oh, I don't know what happened to him. Alltså Simon Eriksson, han, eller Simon Hansen, han har gått av. Och
Han har inte kommit tillbaka i spel här. I think Eriksson is going as a forward right now. Yeah, it looks like it. Yeah, power forward. Exactly. Get that big body in front of the net. Yeah. Hopefully one bounces off of him. Yeah, alltså Mattias Eriksson spelar som forward nu i den tredje perioden. Och bäcken de slår en lång passning ännu en gång. Nu kommer Tyringens blå och bara får en pet ner i zon här. Det är det som är där går den. En olycklig studs där och Daryl Batt, han får läget när han kommer in i anfallszon. Han blir stoppad men han behåller balansen. Bäcken nu, de är pucken i mittzon. Skickar ner den i Tyringszon här. Sebastian Turesson är där nere och hämtar den. Droppar den till Sjöberg. Som kommer ut på andra sidan. Kassen nu slår en diagonal till Viktorsson. Viktorsson slår en misslyckad passning där. Ajajaj, men han reder upp situationen och får den till Sjöberg. Sjöberg håller i den, slår den till Viktorsson. Han bara lättar ut den i mittzon där. Men den stoppas av Borokillarna. Eller Bäckenkillarna, förlåt mig. Bäcken vänder spelet snabbt här. Lång passning ännu en gång upp till nummer 10. Men Viktorsson där tacklar. Pucken hos Fantenberg nu. Till Silverberg, ut till Björnsson som skickar ner den i zon. Fantenberg där och kör på den. Tryck, sätter press och smäller på. Både Fantenberg och Silverberg är ner och gräver. Pucken kommer loss där. Bäcken har den. Slår en lång passning upp i mittzon. Och det kommer sluta med en icing där. Till den 14.05. Här är den tredje perioden. Tyringen ligger alltså under med 2 mål. 4-2 står det till Bäcken. Tecken går där och det är Bäcken som vinner den. De slänger den längs kanten till nummer 91 som får ut den över zon där. Hjärtqvist med en lång passning över till Mauritsson som flippar in till Ekeberg. Som så när får med sig den hela vägen där, men han blir lite upphakad och tappar tillbaka pucken. Farligt spel av Bäcken där framför egna kassen. Sjöberg lyckas hålla den kvar in i zon. Tar ett skott på täckande Bäcken forward där. Och nu vänder spelet. Bäcken kommer med bra fart. 2-2 blir när Ekeberg hinner hem där och vi har en blockering. Good backcheck by Ekeberg there. Yeah, it's great. Allows you all to focus on the man with the puck. Yeah, it's nice to have guys like that, like him and Simon Hansen and Alva, like they're going so hard back as well. Yeah, good two-way game. Yeah. Teken går och det är Simon Eriksson som har spelat ut till Turesson som kommer genom mittzon men blir effektivt stoppad där. Bäcken bara skickar ner pucken ännu en gång i Tyringens zon. Simon Eriksson slänger den bakom ryggen till Turesson. Turesson tar en sväng om i egen zon här. Trampar upp mittzon. Får den över till Fantenberg nu då. Ett farligt skott av Fantenberg. Faktiskt lågt, hyfsat hårt. Men Berglin han klarar av den då. Fantenberg puckar nu längs sargen. Försöker få in den. Bad försöker styra den. Björnsson laddar på. Skjuter över tyvärr. Alvöl ner sargen och sätter press in. Eriksson pinchar där lite då. Stöter på sin forward. Fantenberg hämtar pucken ner i egen zon. Lägger ut den till Björnsson. Kommer på kanten här med hyfsad fart in i anfallszon. Försöker gå förbi. Tre killar funkar inte riktigt. Men... What happened there? I don't know. Seve just caught an edge maybe. Yeah. Bäcken med pucken nu i Tyringszon här. Det är nummer 78 som håller i den där. Han blir uppkörd i plexit eller sargen av Helsing. Viktor som är först på den. Undviker en tackling. Petar baken till Sjöberg. Som ställer sig bakom kassen. Väntar på att Helsing ska hämta upp pucken. Kör en liten luring där istället. Så Sjöberg behåller pucken. Fintar pass. Får ut den där till Joel Persson istället. Skjuter ett skott. Utanför. Silva är där. Helsing är där. Helsing med pucken. Brottas lite. Där har vi en utvisning på Anton Helsing. I think that might be a little frustration. Yeah. I mean, his glove was up there, so yeah. In his face. Yeah.
Det är Anton Helsing som åker ut 2 minuter för roughing, kan tänka mig. Sorteringen, de kommer att få spela ännu ett boxplay här till den 16:17 innan i tredje perioden. Sorteringen förlorar tyvärr den teckningen. Bjor de etablerat powerplay här. Men de blir av med pucken där genom bra jobb av både Hjärtqvist och Joel Persson. Slarv i andra läget där, så Bäcken kommer in i anfallszon. Men det är bra spel igen. Oh, it's a call in there. Maybe a hook and call, I don't know. Maybe, I don't know. Det är i alla fall Joel Persson med pucken, en avvaktande utvisning för Bäcken. Hjälp honom då. Joel Persson han kör i egen zon nu helt själv. Hjälp honom då. Får pucken till Bat som får den vidare med sig där. Bat med genom mittzon. Där får Bäcken kille pucken. Där har vi 2 minuter hakling på nummer 11 i Bäcken här, Niklas Wennerlöv. Well, time is running out here. For yeah. Yeah, 4-on-4, this is a big time here. Yeah. It's a big face-off. Alvedal's been good all season. Yeah. There he is again. Yeah, och där har vi den. Alvedal vinner ännu en teckning här. Han har på hela säsongen. Bät med pucken, håller i den. Söker fram till Turesson, men där är en bäckenkille som ligger nere med klubban, så det är jobbigt. Turesson med pucken, tappar den till bäckenkillen. Men de Tyring vinner tillbaka den. Alvedal nu då. Får den till Bät. Skjuter. Styrning utanför eller över. Men Sebastian Turesson är för Tyring igen. Bäcken kan vända spelet här. En lång passning, men bryts av Turessons klubba. Yeah, right, så prövar han kan ta den. Spelar upp den till Alvedal. Alvedal går in i anfallszon. Men Bäcken bara slår ut den igen. Ekeberg får hämta den i egen zon här. Kommer ut med bra fart i mitten. Alexander Ekeberg laddar bussen. Bra skott. Det blir retur på den också. Hjärtqvist är där att ta hand om den. Ekeberg och Hjärtqvist är bra nya särhörnet. Pucken går ut. Lukas Björnsson är ner och hämtar den i Tyringens zon. 2 minuter kvar matchen här. Droppar den bakom ryggen till Joel Persson. Trampar upp i mitten. Lägger in den mot kassen, får en avblåsning. Och Tyringen har 5 sekunder kvar på sin utvisning. Och där tar vi en timeout av Tyringen här. Three forwards out there, because you really need to get one. Yeah, you got 5 seconds left, and then you have a almost 40 seconds of a power play. Yeah. So I think you got to have your guys ready for that power play. Once Helsing comes out, maybe you have that power play unit ready so he can jump right into it. I think that's what he's doing. Yeah, maybe. Or if he's playing like the other power play unit, but with Helsing coming in, yeah, right, maybe into it. To work in front of the goal or something. Mm-hmm. Yeah, we got to get just some traffic with this goalie. They pulled the goalie. Alltså, Tyring har tagit ut sin målvakt. Spelar nu alltså 5-4. Oh yeah, bang it in. Come on. Där har vi en blockering av Bergelin. När Sjöberg skjuter, det blir retur. Sebastian Turesson är fram och gräver på den. Tyring har precis blivit fulltaligt. De har alltså 35 sekunder kvar av powerplay här. 1:40 kvar matchen. De ska få in 2 puckar för att få en förlängning av Tyringe. Det är en lång väg dit, men det kan gå. Alvar tekar för Tyringe här. Han vinner den till Fantenberg, eller till Helsingspeppen till Fantenberg, ner till Sjöberg, ner till Bäck, upp till Sjöberg igen, skjuter. Sjöberg täcker det långa skottet bra här. Sjöberg, han kör stenhårt. Good way. Good work, Sjöberg. Yeah, he's strong. Tyring nu då. Fantenberg trampar upp med pucken i mittzon. Får ut den till Bat som rundar sin gubbe. That's a hook and call. No call there. Nope. Fantenberg med pucken på blå. Här ska vi se vad han kan hitta på. Skjuter. Det blir en styrning, men Berlin han är med på den.
Yeah, I like that play by Rom pulling the goalie. Yeah. I thought that was a good idea. Ja, så Thuringen kommer att spela 6 mot 5 nu i ja, troligtvis resten av den här matchen. 1 och 5 är kvar i hopp om att trycka in en eller två puckar. Teken går och det är ju Bäcka som vinner med Mauritsson där och vinner tillbaka den direkt igen i sarghörnet. Ekeberg, Hjärtqvist, Silverberg, bak i Persson. Persson skjuter på täckande Bäcken kille här. Aj, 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 aj. Bra jobb av Silverberg med klubban, men Bäcken har ändå löst pucken. Lägger en backhand utanför. Joel Persson tar den pucken. Det är viktigt där. Kommer upp längs sargen, dumpar in pucken men bara på Bäcken killen. Oj, där har vi en utvisning. Det var ju klumpigt av Bäckenspelaren här att ta den utvisningen. Det är nummer 18 här. Ska vi se vad han heter. Niklas Karlsson som kommer åka ut 2 minuter här. Tyringen spelar alltså 6-4 nu. Bär in och problem med skydden här nere. Där går Teken Bett, han har den. Lägger av den till Joel Persson. Vi måste få tillskott. Avslut Mattias Sjöberg skjuter där. Det blir retur. Puck ligger fri. Men Bäcken lyckas peta ut den. Bett, han tar hand om den högt upp i zon här. Bett, han slänger in mot kassen igen. Där är ingen tydligen klubbar på den. 15 sekunder kvar av matchen. Bak till okay, Alvedal. Take it to the net. Inte Turesson. Retur. Var pucken? Den ligger fri. Där har vi den. Joel Persson skjuter. På täckande Bäcken kille. Och de vänder. Och där har vi ett skott utanför. Och där är matchen slut. Bäcken vinner med 4-2. That's a big win for them. Yeah, big win for them. I don't think we're going to... I think it's something we can work on. Yeah. Come back strong in the next game. We got Hanhels on Wednesday. Yeah. Borta match. So gonna have to just, be a tough game. Yeah, get ready for that one. Yeah. It could be a battle for the top spot. Yeah, I don't know how. Yeah, Hanhels won today. Okay, two goals against none. Så Hanhels som vann alltså idag. Så de har 26 poäng. Tyringen, de ligger på 29. Leder fortfarande serien här. Men Bäcken, de kan börja klättra om de fortsätter att vinna matcher här. Så det blir en intressant avslutning på detta playoffet eller kvalspelet. Well, that was a lot of fun, Victor. Thanks for having me on. I enjoyed my time. Thanks for coming. Thank you. Ja, och vi ses igen nästa hemmamatch. Jag vet inte riktigt när det blir, om det blir någon, jag tror inte. Men vi hörs i alla fall i kvalspelet då. Tack för ikväll. Hej.